Så här ser det ut efter det att en trål dragit fram över en mjuk botten. Det sker lite överallt ut med svenska kusterna. Skillnaden här är att det sker rakt igenom ett marint skyddsområde. Det här är Bratten, ett Natura 2000-område långt ut till havs upp mot norska gränsen. Ett område med djupa raviner täckta med kallvattenkoraller och hem för ett antal rödlistade arter, bland annat. Hela området är ett skyddsområde, men det är bara inom de markerade zonerna man inte får tråla. Utanför dem är det helt lagligt att tråla, även om det är ett skyddsområde. Ja, men det finns olika, kan man säga, sätt att inrätta skydd. Vi har för Bratten till exempel sett att det finns möjlighet att fortsätta tråla för att de här områdena är viktiga fångstområden. Bratten är ett av världens mest fiskade områden. Och så här mycket trålades det under åren 2011-2014, där varje prick är en trålning av svenska trålare och danska trålare. Kartläggningen gjordes av SLU inför bildandet av skyddsområdet. Och det är också SLU som har filmat hur det ser ut idag, för trålningen fortsätter hela tiden, också inom skyddsområdet. Det är en avvägning mellan vad det är för verksamhet som pågår i området och hur de kommer att påverkas. När man får väga intressen mot varandra. Och vilka intressen är det? I det här fallet är det ju fiske då. Men det kan ju vara vindkraftsexploateringar, det kan vara annat också. Varför stänger man inte för fisket helt och hållet i de här områdena i Bratten? Alltså en viktig aspekt som förvaltningen måste ta hänsyn till, det är att om man stänger för fiske i ett område så har ju fisket möjlighet att flytta på sig till andra områden. Och som kanske inte fiskas idag. Så att om syftet är att skydda bottnar i en viss miljö, så kan det ju innebära att fisket flyttar till en miljö som är opåverkad. Då kan man göra mer skada än nytta.